Tjena! Välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Pettson kom ner. Hans dotter ville gosa lite med kattungarna. Så då var det väl ganska lämpligt att vi fick oss en öl också. Han tog med sig en också. Så slapp jag bjuda. Vi kanske kan ta en av mina också sen. Track Brewing, Beyond the Frame, IPA, Citra Simcoe, Vaima. Vaimea. Den har inte jag koll på, den humlesorten. Har du? Den är god. Den är god. 6,5%, precis som sig bör. Track Brewing, vet vi ju. Vi gör så här att du får arbeta med upphällning och jag läser. IPA New England Hazy 0 IBU 3,92 i antrappsnitt. 18 vänner har druckit den. De var 3,96, så det är same same där. Ska vi se om någon säger något kul om den då. Janne Höglund, frisk söt smak av citrus och lite tallbar. Båda gott. Jörn Viggo, hej Jörn Viggo. Vi mässar ju en del faktiskt. 3,75 han checkar in den som. Ängan. Ja, det vet vi. Fruktig med citrus, bra bäska, lite tunn mouthfeel. Okej, 3,50. Ingen text. Och det där orkar vi inte med. Ja, lite så. Så trevlig, helt är bra. Bra upphett. Ja, verkligen. Vilket skum, det ser ju grej. Jag får ju typ stång när jag ser det där. Kanske överdriver lite, men nästan. Och så den där jävla telefonstolpen precis bakom. Ja. Den har sabbat alla, hela mitt liv har den sabbat. Nej, men det är ju ett signum. Jaha, jag har high hopes. Och jag älskar det här gräddiga skummet. Det är fan porrigt alltså. Ja, doften då kommer ju inte. Ja. Faktiskt, Citra. Ja, faktiskt. Men det luktar bra. Ja, humligt och trevligt, absolut. Tja! Hej. Du får säga något först. Har du druckit förut? Ja. Ja. Jag tycker den är skitgod. Jag gillar den här. Men jag tycker om lite citrat. Jag tycker den här zestigheten och grapeheten gillar jag. Den är absolut där. Så att jag tycker den här är nästan lite Apex i min värld. Inte riktigt, men du gillar inte den. Det är en god öl, men det finns en bajston och den är citrig. Det finns lite vasshet i den. Så att, ja, det var därför jag ville att du skulle säga något före. För att vi inte kommer tycka lika. Jag tror jag checkar in här på 4,25 faktiskt. Ja, det kommer inte jag att göra. Nej. Jag gör det. Ja, jag har ju en fantastisk Karlovacko här. Men ta den du. Jag tycker den här är liksom right up my alley. Mm. Men där är vi ju kluvna. Du är inte citrafrälst, men jag tycker citran är ganska trevlig. Om den inte blir lite för gammal. Men vad man ska säga. Ja, du säger 24-25. 24, ja, det är tokhört. Hemmamakt. Men jag satt och 24-25. Jag höjde vägklubba. 24, ja. 4,25. Jag är inte, och du säger Apex, jag är inte där. Ja, det här är en 3,5 för mig. Vi tycker inte lika i allt. Inte allt? Nej. Ja, men jag gillar den här beskheten. Den här grejpigheten. Ja, det gör ju egentligen jag också, men den här blir... Du har någonting mot citra. Ja, jag har det faktiskt. Beyond the Frame, Track Brewing. Tack så mycket, Pettson. Jag sätter 3,5, men lyssna mer på Pettson. Han tycker det är Apex kvalla på den och den är grym. Inte Apex kvalla, men den är bra. Ja, du tog det backa lite. Det skulle kunna stå att det var någon Apex. Den har inte samma mouthfeel, men... Nej, och det var ju någon som skrev också. Skulle kunna finnas en... Gör den här i 8% istället. Ja, men absolut. Det hade den mått bra. Det hade den verkligen mått bra. Hej då! Thank you.